Tack så mycket, ordförande, fullmäktige och ledamöter. Jag var ju inte riktigt klar där med vad faktiskt den här flygplatsen kan innebära för skogen och vid en brand. För det här tåls att funderas på. Jag vill börja med att yrka på en återremiss så vi absolut inte glömmer det. Och jag kommer absolut inte prata om semesterresor utan jag pratar om beredskap. Och då vill jag fortsätta egentligen. Lars-Arne Uddholm som var räddningsledare under den här branden i Västmanland. Han har själv i en intervju berättat att räddningstjänsten tidigare har tonat ner det här med skogsbränder. Att vi inte har det. Men nu har man tänkt om helt och gör helt andra bedömningar. Och det är ju mycket som tyder på att vi har mycket längre och torrare perioder faktiskt i hela Europa. Det här är också någonting som både lantbrukare, som jag hörde någonting om tidigare här, och skogsbrukare lever med dagligen. Och kommunen och staten har ju faktiskt insett här till en viss del och tagit det till sig och förstärkt med resurser. Och att då som kommun med ett stort skogsinnehav tar bort sin flygplats och som är en nod vid kris och skogsbrand, det är stick i stäv med att rusta för det här. Under branden så lades ju en del hopp till de här planen som kom, om ni kommer ihåg det. För de kom från Italien och Frankrike. Och då var det ju en trygghet att vi kunde erbjuda just en flygplats med service. För det är faktiskt det som man som mottagande land har skyldighet att ställa upp med. Det heter Host Nation Support. Man måste kunna supportera flygplan, besättning och så vidare. Det är ingenting man bara kan... Det är ingenting man så enkelt, det måste man ha tillgång till när man tar emot de här planen. Och så ska vi också ha klart för oss det här, de här flygplanen vi pratar om. Vi pratar om den vattenbombplanen såklart. Där är faktiskt inga snabbgående flygplan som man kallar in från var som helst. I förhållande till andra flyg så är det väldigt långsamgående flygplan. Och de tar sin tid innan de når fram. Så det är ju ett faktum att ju närmare ju bättre går det att bekämpa branden. Vi i Västmanland, vi har inte tillräckligt med resurser vid en brand av det här slaget. Vi kommer att behöva kalla in hjälp för att agera tillräckligt snabbt. Då är en nedläggning av Västerås flygplats helt stick i stäv med att tillskapa bättre förutsättningar för flygande brandbekämpning. Så vad är det som kostar? Det som kostar är att inte ha en beredskap i kris. Det som kostar är ett kortsiktigt perspektiv på infrastruktur som vi faktiskt satsat stora pengar på att anlägga och som är en viktig del i kris. Och framförallt det som kostar att inte kunna hjälpa länets invånare när det faktiskt brinner. Nej, det är de stora pengarna i det långa loppet. Som centerpartist kan jag inte vara med på den här nedmontering av infrastruktur och beredskap. Tack.